mamma. Kolla, vilka är vi som bor här? Mamma. Lilla. Mamma Lilla. Vem är du? Alfie. Alfie. Och vem är jag? Pappa. Pappa. Så det är mamma, Lilla, Alfie, pappa. Ja. Inte? Berätta du, Alfie. Pappa, Alfie, Lilla. Yay! Yay, vad du är duktig. Men en till person. Mamma. Just det, mamma. Vad du är duktig. Yay! High five. Yay, respect.